Dagens tema är hur skapar vi hållbarhet genom samarbete? Vi vet ju att den här frågan är enormt stort och alldeles för stort för någon av våra enskilda organisationer att kunna lösa, utan det är ju tillsammans som vi kan skapa framsteg gentemot ett mer hållbar framtid. Vi har ett ganska tajt schema även om vi ska hålla på i en timme. Vi har 3 stycken talare som ska hålla korta intensiva presentationer på 10 minuter var. Och sedan kommer vi att följa upp med en litet panelsamtal efteråt. Och här har jag förberett med en hel del intressanta frågor. Men vill gärna ge dig också möjligheten att delta själv med dina frågor. Du har tillgång till en chatt där du kan skriva dina frågor. Du behöver alltså inte räcka upp handen i detta Zoom-verktyg, utan skriv dina frågor i chatten. Du kan rikta den till alla deltagare eller bara till panelisterna. Vi ser det. Och vi kommer att göra ett urval av de frågor vi hinner med på den här timmen. Kanske finns det jätteintressanta frågor som vi inte hinner besvara. De kommer vi ta i så fall efteråt i en liten uppsamlingshit som du kommer kunna ta del av i webbsändningen av, eller i den inspelade versionen av detta webbinar som kommer vara tillgänglig. Det tror jag var allt vi ska säga, utan vi kommer köra igång nu. Och vi kommer börja med vår första talare och en fluga som håller mig i sällskap här inne. Ola Särnicke, som kommer att tala om nyckeln till framtidens energihållbara samhälle. Ola är grundare och vd för byggbolaget Särnicke, som växer rekordsnabbt och omsätter nu över 5 miljoner kronor per år. Ola har tidigare utnämnts till årets vd och även varit sommarpratare i P1. Varsågod Ola. Tack så mycket. Bara rätta, vi omsätter 7 miljarder per år, men det var, du sa 5 miljoner, det var lite lite, men det är en tredjedels dag det är för oss ungefär i omsättning. På 10 minuter så ska jag prata om hur vi ska lösa resurs- och energieffektiva samhällen. Och det är ju en stor fråga. Vi har ju de globala målen att följa oss till. Och för att nå dem så krävs mycket, mycket insatser såklart. Och jag har stolpat upp dem som jag tror är absolut viktigast. Korta, konkreta åtgärder för att vi ska kunna nå ett energieffektivt samhälle. Och jag tror ju det absolut viktigaste är att alla vi, inklusive ni som lyssnar, alla i samhället måste vara mer kravställare. Vi måste våga ställa krav på dels vår regering med politiker, boverk och länsstyrelse och planläggare med mera, för att alla ska förstå allvaret att vi måste göra någonting. Vi kan inte bara stå och titta på och låta andra göra. Vi måste fatta beslut och agera. Och alla vi tillsammans skapar inte bara en regering eller bara länsstyrelse eller naturvårdsverk eller för den delen en Greta. Vi måste kräva att regeringen har långsiktiga budgetar för sina investeringar. Eller för våra investeringar som vi gör. Vi kan inte starta en process med en investering om vi inte år 4 vet att vi får de här pengarna. Till exempel om vi tittar på det 56-procentiga bidraget, om man klarar energikraven på BBR. Det vet vi inte helt säkert att man får. Det är en bra bit på vägen i alla bidragen, men det är alldeles för lite pengar i statsbudgeten. Jag var uppe med bostadsutskottet i regeringen och hade ett föredrag om just det här och tog upp det då. Tittar man på 2021 så finns det 3,1 miljarder avsatt för hyresbostäder, alltså investeringsstöd, men endast 955 miljoner i budgeten för energieffektivisering. Och jämför man det till exempel med att man har 66 miljarder på försvaret eller 17 miljarder bara på materiell som man bränner varje år, så förstår man att prioritet ligger inte på att lösa de 17 globala målen.
Ska vi nå de hållbarhet, hållbar energi för alla med ryckiga bidrag och processer och tro att vi ska göra det, det kommer vi inte lösa. Tittar man speciellt på punkt 7, 9, 11 och 12 i de globala målen så måste ju regeringen också titta på det och politikerna måste inse att det här måste fasas. Således tydliga bidrag som är långsiktiga så att vi som investerar kan förstå att amen, räknar jag med det här så kommer vi få det med hänsyn taget till vissa parametrar. Och enkelt och rakt och ärligt så utan lagar och skatter och bidrag så kommer vi inte lösa de globala målen. Då kommer vi inte få energieffektivitet och framförallt hållbarhet alla då. Jag tycker också att man ska lagstyra med digitaliseringen just mellan byggnader och system. Det fungerar ju väldigt bra faktiskt när vi hade att 1 ur 3 så krävs det mer eller mindre till frånluft och återvinning i alla hus. Det var ett jättestort problem när man började diskutera och alla tyckte det var helt åt skogen. Eller att kraven på watt per kvadratmeter tajtades åt. Inga problem överhuvudtaget för oss att klara det nu. Och återblickar man tillbaka då så var det inte så länge sedan det var okej med direktverkande el. 70-talet så monterade man in det 80-talet. Vi hade fritidshus som gjorde det. Så det går att påverka väldigt snabbt. Och framförallt att alla räknar på samma sätt. Alltså att man måste använda det utan det blir inget krav på grund av certifiering eller något annat dyrt sätt att styra det på då. Och framförallt då sätter man lagkrav på även digitalisering av styrning så kan vi även styra flödena mellan byggnader och system. Allt att man kan ha energilagring mellan dag och natt och solenergi med vatten och media och även kombinera med transportstyrningen då. Ser man på bilar som jag kommer till lite annat så står ju 80-90 till av tiden då. Och på den bilden som ni ser där så är det en förskola som vi har börjat bygga nu i Mariestad. Där solcellerna till exempel bidrar till produktionen av vätgas som lagras och blir elenergi. Då. Mycket mer sån styrning med lagkrav rakt av. Och så framförallt på att man belastar en skatt på de felaktiga energislagen istället. Har man effektivare samordning, alltså att man utnyttjar överskottsenergi, överskottsvärme, kyla och vattenrörelse och framförallt att man planerar det med tidpunkt, planerar för var och när det är hög- och lågvärd energi för att skapa det, så får man väldigt enkelt bättre system. Men det måste också vara i ett konkurrenskraftigt kontext då. Så att man inte blir att det blir som en option utan att det blir ett krav. Och då räknar alla på samma sätt och man styr det på samma sätt så att det inte blir en lyxprodukt. Då. Och lyxprodukt kan man inte räkna som för annars så klarar vi inte de globala målen. Då. Enkla styrningar med lågvärd energi ner i borrhål och så vidare. Då. Och sen även att vi tar det på allvar med cirkulära flöden att man bygger in det i tidig skede. Om man även är med och styr med lagkrav på den här sidan. Då. Sen en annan fråga som inte så många tänker på överhuvudtaget i Sverige som jag vill nämna är just det här med vattens kostnader. Det drar ju energi för att producera vatten och rena vatten och transportera vatten. Och i Sverige så har vi ju faktiskt en tro om att vattnet är oändligt. Och att man ställer krav på förbrukningsbana och lagar styr så att vi använder mindre vatten och även på installationssidan. Då. Mycket tror jag överhuvudtaget när det gäller att få till det hållbara samhället och resurseffektiva samhället är också utbildningsmässigt. Att man utbildar från tidig stadie att hur man ska helt enkelt agera oavsett om det är med vatten eller cykla eller hur man tar sig fram och tillbaka till jobbet. Ett exempel när det gäller vatten är Rosendal i Uppsala där vi håller på. Där man gör ett unikt dagvattensystem som vattnar träd och planteringar. Men även att det magasinerar under vägbanan.
Således återigen, ställ krav på beslutsfattarna med lag- och skattestyrning på rätt sätt. Fysiker, människor och forskare just om det här. Och då kan man, vi har ju också en felaktig tro om att elbilar är framtiden. Ärligt så funkar inte det. Alla kan inte ha elbilar. Och elbilen kommer bli en ny symaskin. Eller symaskin, skrivmaskin. Facit tyckte skrivmaskinen var jättebra. Sen kom datorn. Oj vad dålig skrivmaskinen blev. Samma sak kommer det bli med elbilen. Måste finnas mycket bättre energisystem, till exempel med bränsleceller och så vidare. Det läggs en mängd med pengar på någonting som inte är hållbart egentligen enligt mig då. Och framförallt utbildning, hur vi når målen från tidig ålder. Och det börjar ju med en själv, att jag tvingar mina barn att cykla till skolan eller gå till skolan eller ta kollektivtrafiken. Och det måste man även kunna styra än mera som företagsledare och som politiker och tjänstemän och så vidare. Och sen att vi syvende och sist måste ha mindre plåtburkar ute i samhället. Björn Sisjö brukar använda plåtburksordet och det tycker jag är en bra, bra benämning. Spelar ingen roll om de drivs på vätgas eller gengas eller el eller bensin eller diesel eller vad som helst. Det måste bli mindre plåtburkar helt enkelt. Och det måste vi styra på ett annat. Dels genom sharing eller bättre kollektivtrafik. Så det är mina korta ord och höll mig till 10 minuter rätt exakt. Fantastiskt Ola, riktigt bra. Det kanske är en jättestor utmaning förstås att kunna hålla sig så kort och koncist på 10 minuter, det uppskattar vi verkligen. Tack Ola för den presentationen. Jag kommer återkomma till dig med lite frågor efter de övriga 2 presentatörer. Och jag vill uppmana publiken att ta chansen nu. Nu var det mycket som Ola han med och allting kanske inte heller landade väl hos dig. Du kanske tänker annorlunda, du kanske har andra synpunkter. Släng gärna in en fråga i våran chatt och så ska vi se om vi kan hinna besvara den här på det här webbinariet. Nu ska vi gå vidare till nästa intressanta talare. Också ett välbekant namn i Göteborg. Mikael Piresanto som kommer berätta för oss om samhällsbygget Gårdsten. Och Mikael är vd och har varit verksam i Gårdstensbostäder sedan bolaget bildades 1997. Under hans ledarskap har Gårdsten genomgått en dramatisk förändring som bland annat resulterat i att Gårdsten lämnat listan över särskilt utsatta områden. Mikael utnämndes också till årets samhällsbyggare förra året. Så Mikael, jag ska hjälpa dig med dina bilder här. Ska vi se, vi hade lite teknisk strul där. Jag ska se om jag kan lösa det härifrån. Du hör mig nu eller? Hör dig bra Mikael. Och nu tror jag att dina bilder är på väg upp. Där. Varsågod Mikael. Tackar att jag fick vara med. Mitt namn är Mikael Pirosanto och vd för Gårdstensbostäder. Nu ska ni få en resa här om samhällsbygget Gårdsten. Så om man tittar på Gårdsten 1997 så var det ett av Sveriges sämsta bostadsområden. Och 1997-01 så trädde det nya bolaget igång här. Och det leddes av Stina Fransson som var konsumentchef i Göteborg. Och jag hade ansvar för förvaltningen. Bolaget ligger också i Framtidskoncernen. Ett av Sveriges största fastighetsbolag som då de fyra styckna bostadsföretag i. Så utan Framtidskoncernen så hade vi inte kunnat genomföra denna resa. Uppdraget var att man skulle etablera sig i Gårdsten med sitt huvudkontor och ledningen och vd:n. Och det är en av nycklarna också. Det betyder att man är mer närvarande i området. Här i Gårdsten. Vi är också väldigt närvarande för vi är närvarande 365 dagar om året. Och vi är närvarande till 23.00 på kvällarna. Både. Ett uppdraget var också att man skulle ha engagerade medarbetare. Och det har vi för man hade inte kunnat genomföra denna resan utan engagerade medarbetare som vill bygga ett nytt samhälle helt enkelt.
tydliga ekonomiska mål. Vi är ett väldigt lönsamt bolag idag, kan jag säga. Om man tittar på det. Men i början var vi inte det, för vi fick med oss pengar. Vi fick med oss 225 miljoner in av framtidskoncernen. Köpte våra fastigheter för 75 miljoner på den tiden. Det hade vi inte klarat om vi inte hade haft en ägare som framtidskoncernen annars. Inflytande och delaktighet är ett nyckelord också. Och det är så att sedan 98 så består vår bolagsstyrelse av 7 ledamöter, varav 6 är boende i Gårdsten. Och det är våra hyresgäster som sitter i styrelsen. Och en kommer från framtidskoncernen. Och det är ordförande idag, det är Mohammed Hamad Ali, vår chefsjurist på framtidskoncernen. Innan dess har vi haft alla koncerncheferna sittande här. Det är också en av nycklarna att man följer utvecklingsbolaget. Skapa sysselsättning var väldigt viktigt i Gårdsten. För vi hade väldigt hög arbetslöshet när vi gick in. Och därför har vi en Gårdstensbyrå som drivs av Selma Nasal. Vi har 3 stycken som jobbar i Gårdstensbyrån. Också vi har en hälsovetare som arbetar där som heter Johanna. Och vi har Louise som jobbar med arbetsmarknadsfrågan och också hjälper Selma. Vi har skapat över 3700 arbetstillfällen sedan 1998 här. Uppdraget var också att vi skulle utveckla hela stadsdelen. Så det var inte bara fastigheterna som behövde ses över och underhålla, utan vi jobbar med allting och vi samarbetar med alla inom stadsdelen, vilket vi har gjort. Professionell förvaltning gällde också i det, att man skulle ha, det var ett av uppdragsdelarna på det. När man tittar på Gårdsten så är det nu ungefär 2750 lägenheter som Gårdstensbostäder äger. Vi äger 80% av lägenheterna idag. Och vi har ägt 87% som mest. När vi kom in i Gårdsten så var det 5900 invånare. 98 hade vi 1000 tomma lägenheter. 2009 så var det fullutbyggt i Gårdsten. Och när jag säger 1000 tomma lägenheter så var det att vi hade en bostadsrättsförening också som hade 180 tomma här. Tyvärr så fick vi köpa upp den av ett annat bolag sen. Så vi äger även norra Gårdsten. Idag är det 10 000 invånare i Gårdsten som har flyttat in cirka. Och det är en väldigt expansiv fas av det hela. Ett tag hade vi ungefär 1000 sökande till varje lägenhet i Gårdsten. Idag ligger våra lägenheter på boplats. Området är byggt 69-72 och är ett miljonprogramsområde helt och hållet. Vi har jobbat väldigt mycket med trygghetsfrågor också, för det har varit väldigt hög brottslighet i Gårdsten. Och det kommer ni se nu när Erik hjälper mig att byta bild här. Det är ett uppdrag också att få ner brottsligheten. Och då kan man ju titta på detta att man hade 180 brott per 1000 invånare när vi kom in. Och staden hade 177 brott per 1000 invånare. Man måste ha en långsiktighet när man går in i ett sånt här område och arbetar. Och då ser man att det tog 5 år innan vi bryter kurvan ner. Och då vid 50 året så går det ner till 163 brott på 1000 invånare. Och sen går kurvan neråt hela tiden. Och nu ligger vi på 62 brott per 1000 invånare. Och staden har 151 brott per 1000 invånare. Det gör det att Gårdsten är tryggt idag när man går här uppe. Och det har vi jobbat med genom att jobba till den sociala dimensionen, den ekologiska dimensionen och den ekonomiska dimensionen. Men vi har lagt väldigt stor kraft för den sociala dimensionen här. Skapa arbeten med mera. Vi har skapat 153 sommarjobb bara i år till de ungdomarna som bor här i Gårdsten. Och det är väldigt viktigt att man ger ungdomarna en bra förutsättning till att gå vidare i livet. Här uppe på den delen. Så byter vi bilden. När man tittar på det hela så
EU, det säger att vi har fått 10 byggare. Det trodde inte jag 97 när vi kom in här. Men eftersom vi äger ett av bolagen i framtidskoncernen, Egnahemsbolaget och Framtiden byggutveckling. Egnahemsbolaget bygger bostadsrätter och de bygger också äganderätt. Och Framtiden byggutveckling bygger hyresrätter. Så 2005, då var den första byggaren som byggde här inne var Egnahemsbolaget. Efter dem kom de andra sen och började bygga i god stil. Riksbyggen, Särneke, stor byggare, Peab, Göteborgs stad som har drivit då med Bo 21 och när man gäller LF och Bo Trygg också. Då. LF bygger skolor här också, Robert Dixons stiftelse. Hade man inte haft den samhällsutvecklingen och jobbat med de frågorna och fått ner brottsligheten så starkt som vi har fått ner, alltså sänkt 65% och är en samhällsbyggare, så hade inte de andra kommit in här. Nu står man på kö för att få mark inom Godstin här. Och då vill jag särskilt tacka Martin Öbo som är fastighetsdirektör på fastighetskontoret som har delat ut marken och lagt ner ett stort jobb med sin organisation. Och sen stadsbyggnadskontoret också som var med och hjälpt till här uppe. Det är det viktiga att man samarbetar allihopa för att bygga ett bra samhälle. Och har engagerade hyresgäster som är delaktiga i processen. Och vi har alltid utställningar och frågar våra boende hur de vill ha i sitt område. Eftersom våran styrelse består av hyresgäster. Och det är de som styr i Godsten. Då tackar jag för mig. Stort tack Mikael. Alltså berättelsen om Godsten är ju otroligt inspirerande. Ett fantastiskt exempel för många andra att ta vid. Och vi pratar ofta stadsbyggnad. Men det ni gör där är ju verkligen samhällsbyggnad på ett sätt som är svårt att hitta liknelse. Stort tack Mikael. Som sagt, jag återkommer till dig också med fler tack. Frågor och ta gärna tillfället i akt, ni som tittar på här och lyssnar, ställ frågor till Mikael Pirosanto här i våran chatt så tar vi upp dem i slutet på detta webbinarium. Nu ska vi till vår tredje presentatör, Jonas Eriksson, som ska berätta för oss om någonting som Ola tog upp lite grann. Elbilsladdning, ett måste för framtiden, frågetecken. Ska bli mycket spännande att se hur de här två synkar. Jonas är både strategiansvarig men bär för tillfället även roller som IT-ansvarig på Göteborgs stads parkering. Deras uppdrag har utvecklats under senare år till att främja hela stadens utveckling genom samverkan, kundfokus och att tänka nytt. Varsågod Jonas. Tack så mycket. Jag undrar ett tag där var frågetecknet på min rubrik kom ifrån, men jag börjar ana. Som sagt var, Göteborgs stads parkering, vi är ett helägt kommunalt bolag. Och under varumärket Parkering Göteborg som vi har tillsammans med Trafikkontoret så samlar vi idag ungefär 70 000 parkeringar. Och med tanke på dagens tema så har vi i dagsläget ungefär 900 laddplatser inom de parkeringarna. Så till frågan då, är elladdning ett måste för framtiden? Och det som är ett faktum är att fordonsbranschen är en total omstöpning. Nya elektrifierade modeller hör vi om titt som tätt. Till och med helt nya, helt elektrifierade bilmärken dyker upp och kommer fram och lanseras. Inte minst vårt eget Polestar här i Göteborg. Och till 2030 så räknar man med att ungefär 30% av fordonsflottan kommer vara elektrifierad. Och 10 år kan ju låta som en lång tid, men i ett stadsutvecklingsperspektiv så är inte det särskilt länge egentligen. Och i den här omställningen så är vi ju alla nya och behöver, apropå dagens tema med samarbete, varandras olika infallsvinklar tror jag för att bygga ett effektivt system. Och så för att svara på frågan då om elladdning är ett måste för framtiden så skulle jag säga att ja, laddning är ett måste, men kanske inte för alla och alltid. Och med tanke på den teknik som då används idag och de närmsta åren måste vi ändå säga
så kommer, tror jag, elektrifiering, parkering och laddning höra tätt ihop. Och då faller ju ett extra ansvar på oss som parkeringsaktör och även övriga aktörer som äger och driftar parkering i staden. Det är ju faktiskt våra kunder som nu står inför nya utmaningar och helt nya behov. Och när vi då som kommunalt parkeringsbolag tittar på det här så ser vi särskilt två olika kundfall som vi tittar lite extra på just nu. Dels är det de kunderna som i staden är hänvisat till boendeparkering på gatumark. Där vi i dagsläget inte har möjlighet till laddning. Där jobbar vi just nu tillsammans med Trafikkontoret och Göteborg Energi i ett pilotprojekt där vi möjliggör för de här kunderna med boendekort att parkera utanför den ordinarie boendezonen och ladda på kvällar och helger. Vi har kört det här piloten sedan i april och ska pågå ett år. Vill man veta mer om den så finns mer information på vår hemsida och även på fler hemsidor. Sen är det ju de kunderna som faktiskt har sin hemmaparkering hos oss. Det framförallt kanske handlar om att man bor i närheten eller att man har sin arbetsplats i närheten och bilen står långa perioder på den parkeringen. Man har ju sett att just möjligheten till hemladdning är en väldigt avgörande faktor för om en kund ska kunna välja en elektrifierad bil. Så det är också ett område som vi verkligen tittar extra på idag. Jag tror att alla parkeringsaktörer, oavsett om man äger mycket parkering eller mindre parkering, behöver fundera lite kring vilka kunder är det som jag har och hur nyttjas mina parkeringar idag? Utifrån insikter från den frågan så tror jag man kommer lite lättare fram i sin egen elektrifieringsstrategi. Och i dagsläget så bygger vi efter behov för att möta de här två kundgrupperna som jag talar om, men också för att möta behovet av de besökare som vi har till staden. Jag sa tidigare att vi har ungefär 900 platser idag. Och vi är väldigt glada och stolta över det samarbetet återigen då vi har tillsammans med Göteborg Energi. Att under hösten här och vintern kunna addera till ytterligare 500 laddplatser i staden. Med tanke på att vi har 900 idag så är ju 500 både ett reellt och rejält tillskott för att möjliggöra elektrifiering. Och ska man säga någonting om användandet i dagsläget så är det ju så att vi kommer från relativt låga nivåer, men månad för månad så ser vi en stadig ökning, även om den ser lite olika ut över staden. Och när vi blickar framåt så tänker vi att Göteborg ska vara en stad där både göteborgare och besökare ska känna en trygghet i att man kan ladda när man behöver ladda. Vi vill gärna komma bort ifrån, även om vi nämnde siffror här, ett numerärt stolpfokus och gå ännu mer mot ett insiktsfullt kundfokus i den här frågan. Och vi talar ibland om ett laddsystem som en ekvation med lite olika x och y i nuläget. Där är återigen vikten av samarbete för att förstå den här frågan. Alltså, hur mycket effekt kommer bilarna kunna ta emot? Hur stora kommer batterierna bli? När kommer kunderna vilja ladda? Det är ingenting som är riktigt tydligt idag. Vi vet vissa delar, men inte hela bilden. Exempelvis om vi har parkeringar där vi vet att kunderna står länge. Är det klart att då ska vi ha ett erbjudande med en ganska låg effekt för att kunna tillgöra laddning för många. Samtidigt om vi har parkeringar där kunderna står relativt kort tid men har rest långt. Ja, då bör vi fundera på hur ska de kunna ta sig tillbaka hem igen på el då. Och då kanske man behöver jobba med lite högre effekt. Så det är inte en lösning som funkar överallt. Man behöver tänka igenom frågan. Och särskilt kanske då man vill nämna någonting just effektfrågan som är en diskussion både på nationell nivå och lokal nivå och även ibland på fastighetsnivå så är det ju jätteviktigt att vi som bygger infrastruktur tänker på de här fysiska begränsningarna som vi har i nätet. Och de tjänsterna som vi lanserar behöver kunna vara skalbara. Det är inte bara den som kommer först till laddplatsen som ska kunna ladda utan vi behöver tänka på att faktiskt kunna möta laddbehovet för fler då. Och det här är ju lite tangerande den frågan som Ola var inne på, att vi behöver ju vara lite försiktiga också och försöka att framtidssäkra våra satsningar så mycket som möjligt. Och det kan ju innebära ibland att vara lite varsam med pengarna i satsningarna beroende på var teknikutvecklingen går då. Sen är det viktigt att nämna, Ola var också inne på det här, att när vi talar hållbarhet och mobilitet så är ju inte elektrifieringen enda lösningen. Visst så
träffar den bra på frågan kring CO2 och lokala luftkvalitetsfrågor. Men trängseln, det är ju faktiskt ingenting som elektrifieringen rår på. Den nedre bilden här som visserligen då är från Stockholm, men den skulle se likadan ut även om alla fordonen där skulle vara elektrifierade. Och att, som sagt, vill man bygga en tät stad så behöver man fundera på både bilens plats och bilens utrymme. Och vi som parkeringsbolag, vi har ju traditionellt sett, så när man tänker på parkering så tänker man kanske ett fyrhjuligt fordon som är parkerad inom en ganska rektangulär vitmålad ruta. Och så kommer det fortsätta vara till stor del. Men vi behöver också fundera kring hur vi skapar rum för andra mobilitetsslag. Exempelvis var vi med nyligen tillsammans med Trafikkontoret och öppnade ett cykelgarage i Gamlestan. Och kanske finns det smartare sätt att parkera elsparkcyklar än att de står på trottoarerna i stan. Och för att gå in för landning här då, för att utforska hur parkeringen i vårt fall kan vara med och bidra till ett ökat hållbart resande, så har vi ett antal intressanta projekt och samarbeten som försöker få bilisterna att helt enkelt åka mindre bil. Det är många projekt idag som försöker se på det här. Och vi tänker ju att vi har tiotusentals bilister som nyttjar våra tjänster dagligen. Och där vill vi verkligen vara med och vara aktiva. För vi tror ju att vi genom åtgärder faktiskt kan påverka bilisternas beteende. Och exempelvis så kan man då redan idag köpa en Västtrafikbiljett i våran app. Och på sikt så vill vi kunna använda den här möjligheten som man har att skapa tjänster. Det är enkelt för bilisterna att kanske inte behöva ta bilen hela vägen. Eller kanske inte behöva ta bilen varje dag. Utan man skapar erbjudanden som förflyttar kunderna till att öka sitt hållbara resande. Och öka andelen då kollektivt och kanske cykeln. Och det är klart att under pågående pandemi så är det en utmaning att förflytta mot kollektivtrafiken. Men vi hoppas att den här pandemin som pågår ska ha någon form av avslutade avmattning, att vi på sikt så behöver vi återgå till att öka det kollektiva resandet, alternativt resandet med cykel eller gång i mycket högre utsträckning än vad vi gör idag. Och vi arbetar också med bilpoolsföretagen för att möjliggöra bilpoolsplatser och framförallt också då elektrifierade bilpoolsplatser. Och slutligen då, hållbarhet inom mobilitetsområdet handlar, som jag varit inne på, som sagt, inte bara om att byta bränsle. Om det är någonting som jag hoppas de som lyssnar här då idag tar med sig, så är det vikten av att tänka i system. Och att alla aktörer behöver fundera över just sin lilla del i det här systemet, så att helheten blir bra och positiv. Och Erik sa det tidigare, det är svårt att under så här kort tid ge rättvisa åt den här stora frågan. Så jag hoppas att ni hör av er med frågor och funderingar, om inte här idag så direkt till mig. Och kanske ännu hellre att ni hör av er med tips och tankar på hur vi faktiskt kan göra den här resan ännu bättre. Så tack för mig. Suveränt, Jonas. Stort tack för det. Och som du säger, vi ju alla har stora och viktiga uppdrag att jobba med. Men vi sitter ju inte alla på lösningarna själva, utan ofta kommer idéerna utifrån. Så att det är jättebra att ni också välkomnar idéer från andra. För då får vi en levande samhällsdiskussion kring våra gemensamma utmaningar. Då ska vi gå vidare till panelsamtalet. Och tack Ola och Mikael för att ni har startat era kameror igen. Jag tänkte jag skulle, för att ge publiken rättvisa här, för att ställa sina frågor till talarna. Jag kommer att ställa frågor till er i samma turordning som ni har presenterat. Så ni som tittar på och lyssnar, det är inte för sent än. Ställ fortfarande era frågor i chatten. Men jag ska nu börja med Ola. Ola, du hade en jätteintressant presentation där du bland annat lyfte behovet av olika typer av styrmedel och lagstiftning. Men du var inte speciellt specifik kring exakt vilken typ av lagar och skatter och bidrag som du längtar mest efter för att göra störst nytta. Jag tänkte jag skulle fråga dig om det, men jag fick också en kommentar som var lite relevant här. Det var från Anders här som lyfte fram att många av de stöden som finns idag inte är teknikneutrala, och om jag tolkar honom rätt så gynnar de ofta mera lokala egna lösningar, så utifrån konceptet köpt energi och inte använd energi. Och om du har några tankar kring kollektiva system som också fungerar.
Och jag tror att jag gjorde personen rättvisa där. Ja, nej, men jag exakt det som Anders Brodén säger där är ju så grymt viktigt att man just med system som man får cirkulära flöden och kan helt enkelt skapa återanvändning av eller flytta energin mellan olika energislag eller mellan olika byggnader och så vidare måste premieras mer med bidrag och med styrning så att det stimuleras då. För idag blir det precis så som Anders skriver att man köper energi så billigt som man kan och sen så löser man det på bästa sätt i fastigheten så att det blir så billigt som möjligt. Men inte de kollektiva lösningarna stimuleras ju inte överhuvudtaget och det är en av de punkterna som jag tycker är jätteviktigt att man pratar om cirkulära flöden och att man ska hjälpas åt och så vidare och få liksom utnyttja varandra men det finns ingen ta exempelvis för att tala vad det verkligen ger nytta då om det hade funnits ett stöd för att koppla ihop en ishall och en idrottshall så hade nog varandra kommun gjort det och gärna lagt en kulvert på 200 meter mellan där för att kunna utnyttja det. Men just nu så är ju investeringsviljan i kommunerna inte sådär vansinnigt hög på saker. Det måste fram då på grund av den ansträngda balansräkningen hos många kommuner då. Och där är ju en typ av sån fråga som man borde stimulera och ta på allvar. Man pratar om cirkulära lösningar, men man stödjer inte cirkulära lösningar. Anders frågar ju då. Men som svar på din fråga mer konkret då, så ser ju jag hellre istället för massa certifieringar och så vidare som faktiskt är rätt dyrbara också istället sätta krav på energin, energilösningar istället. Och att man har tydligare skatter och raka skatter på det som drar energi av fel så. Det borde ju stimuleras att man än mer att man har till exempel en vätgasanläggning eller att man har solcellsanläggning eller att man köper bergvärme istället för något annat energislag då, som faktiskt är det mest energieffektiva just nu trots allt. Mer bidrag till de sakerna som faktiskt gör skillnad då. Och sen även att man öronmärker pengar men som inte tar slut. Det får inte vara en lott om man ansöker om solcellsbidrag om man får bidrag eller inte. Utan man måste veta, söker jag bidrag för att göra en anläggning som kostar x antal miljoner så måste man veta att man får bidrag så att man kan planera för det. Och även att man prioriterar stöd mot kollektivtrafik och cykel och tar det på allvar då att man får ju ha kommunutjämningen, rikta pengar i kommunutjämningen för kollektivtrafik. Det är ju för dåligt med riktade stöd för att lösa kollektivtrafiken ute i kommunerna. Vi ser ju bara Göteborg här med vad vi har mellan älvförbindelserna. Hade man riktat stöd så att man har fått till en förbindelse än mera och inte bara Sverigeförhandlingen en gång per 20 år. Så hade man ju lyft den frågan än mera och folk hade åkt spårvagn eller buss eller vad det nu än må vara än mera då. Men just långsiktiga bidrag som inte har slut mitt i en mandatperiod utan de måste ju räcka till för alla som söker hur konstigt den låter. Det är bra. Och så sen att man framförallt i statsbudgeten. Man kan ju inte prioritera att köpa stridsvagnar just nu framför energilösningar som ska lösa våra globala 17 mål. Det blir ju liksom att man är så dåligt påläst och man tror att vårat försvar ska stärkas så att vi ska klara en invasion från någon annan. Alltså det är ju så dumt. Det är ju bara liksom, det är en vecka mer eller mindre. Liksom. Och så lägga sådana pengar på det. 66 miljarder bränner man 2021 på försvaret. Det låter som ett spännande tema för ett framtida webinar. Miljö kontra militär. Ja, vi ska inte gå in på det mer.
men extremt korkat. Bara avskrivningarna är mer än vad hela bostadsbudgeten ligger på. Avskrivningar på deras material. Ja, men det är bra. Ja, men tack för det. Får vi lite bättre bild av vad du önskar. Och det är ju lite mer tydlighet både när det gäller vilka, hur mycket pengar, men också inriktningen på de pengarna som är verkligen nytta. Men om man vänder frågan istället då. Vad kan byggföretag som Särnick eller andra, eller säg fastighetsägare, göra för att hjälpa andra att göra klokare miljöval när det gäller till exempel transporter och avfall? Ni bygger ju mycket av den infrastrukturen som är förutsättningen för de val vi andra gör. Vad mer kan ni göra? Ja, men det är ju kopplat till det också, att vi måste ställa krav på att kollektivtrafiken hänger med. Men investerar vi stora belopp i ett område som till exempel Karlastaden nu, som ett av de mest omtalade projekt som vi snart ska bygga igen. Där investerar vi ju 16 miljarder totalt, men då måste man ju ha. Man kan inte falla på en linbana eller att man sitter och håller på små och funderar på om det ska vara spårvagn eller buss. Eller, det måste vara färdigt långt innan. Det visste man ju länge sedan det här. Då. Så mer krav på Trafikverket och trafikkontoret faktiskt också då. Att man verkligen löser kollektivtrafiken för de nya områdena som byggs också då. Och det, så man måste vara rak och ärlig och öppen och säga det, att ja, vi investerar jättemycket pengar för att få till det här, men då måste det hänga med resten också. Och anser kommunen, trafikkontoret, att man inte har tillräckligt med pengar, då måste man ansöka om mer pengar i kommunutjämningen då, ta med det och framföra att ska vi nå våra globala mål så måste regeringen tillskjuta mera pengar i kommunutjämningen för och så öronmärka pengar då mot lokaltrafiken. Jag vill bara en grej mot det med Jonas presentation med elbilar då, att det jag pratar ju makronivå. Det finns ju 1 miljard bilar idag och det produceras över 100 miljoner bilar per år. Och det är klart att tittar man på topp 5 i världen med Pakistan, Indonesien och Brasilien och USA, Kina och Indien, det är ju där vi har problemen. De kan ju inte omvandla sina fordon till elbilar, för det kommer inte lösa, det kommer inte funka. Och framförallt så har de ju ett antal miljarder mopeder som alltså tvåtaktsmopeder som bara vräker ut andra föroreningar också då. Så min, självklart ska man ju lösa Jonas frågor lokalt med den efterfrågan som finns. Men på makronivå så är elbilen ingen idé. Det kan inte vara det för framtiden. Så bara på så inte det verkar som jag är helt pompom, även om det kan låta så. Det är bra. Vi ska inte ha den elbilsdebatten precis nu. Kommer du tillbaka till det, Jonas? Men det är bra att vi pratar också om skala, vi pratar om tid. Ja. Då kan det skilja sig. En lösning som funkar jättebra någonstans i världen vid viss tidpunkt betyder inte att den funkar överallt för alltid. Så är det med allt här. Det kom in en fråga precis på den frågan med elnätet. Ja. Just med effekttopparna. Vi har ju ett överbelastat nät idag på vissa delar och i hela Sverige. Och det är klart, ska alla då ladda bilar överallt? Jag kör ju själv elbil och ser ju vad den förbrukar. Och det är ju som en mindre villa hela tiden liksom. Och det är klart att då kommer ju inte elnätet räcka. Då måste man göra infrasatsningar på elnätet också. Något på in och tacka för att lösa det. Ja. Så det är ju lite självdödande att nätet räcker inte till för att alla ska ha, även då på eller mikronivå då. När det gäller elnätsfrågan så vill jag jättegärna tipsa om nästa veckas webbinar, så kommer också prata om många av de utmaningar som kommer till en följd av elektrifieringen. Men jag håller med dig, Ola, det är en stor utmaning att för infrastrukturen hänga med i den skarpa elektrifieringen. Det handlar inte bara om transporter utan mycket annat här i samhället. Men för att komma ett kort svar på frågan är, kommer elnätet klara? Ja, det kommer det. Problemet är begränsningen. Det blir ju, vi kan inte koppla in så många som skulle vilja. Det är inte så att elnätet kommer kollapsa, utan tvärtom, man kommer väga tillträde så att elnätet är säkrat. Det är ju
alla befintliga elkunders elförsörjning som är ju prioriterat framför framtida eventuella kunder. Men såklart, vi måste bygga ut nätet så många som möjligt kan komma till. Tack så mycket Ola. Nu vill jag gå vidare till Mikael. Och jag tänkte börja faktiskt med en publikfråga här, Mikael. Du berättade bland annat hur involveringen var central för er framgång i Gårdsten. Hur er närvaro och ert inkluderande av de boende spelar en jätteviktig roll för att lyckas med det ni har gjort. Och här är Cecilia, undrar om du kunde berätta mer på vilket sätt som ni inkluderar hyresgästerna i medbestämmandet i Gårdsten. Ja, vi inkluderar ju med att vi har en styrelse också av 6 hyresgäster i Gårdsten. Och sen är vi ju också, eftersom vi har en organisation som består av 7 styckna förvaltare som är ute i området, som är kallas huschefer då, så har ju de direkt inflytande genom att de kan ta beslut ute med sina hyresgäster i bostadsområdena också direkt. Och ska de göra några åtgärder så brukar de ställer de ut oftast vad de ska göra för åtgärder. De bygger om en tvättstuga så frågar de hyresgäster när man ska göra exempelvis. Eller om man målar i någon uppgång så frågar de hyresgästerna då. Eller om de ska göra ordning i gårdarna. Och då är ju hyresgästerna med i den processen. Ja, det låter ju så himla grundläggande och ändå nästan märkligt att det inte alltid sker så. Det är klart att om någon ska göra någonting i min närmiljö så vill jag ju bli tillfrågad. Så det är fantastiskt att ni gör det. Jag förstår att det har en stor betydelse för hyresgästerna. Jag kan säga en sak till. För att om man tittar på detta, så om man tar solhusområdet som vi byggde om 98 till 2000, så hade vi 8 hyresgästgrupper där nere. Och vi var ungefär 65% av hyresgästerna var med i processen när vi gjorde om det området. Och det var ju det som vi satte solenergi, solfångare på med mera. Det var faktiskt Göteborgs Energi med och hjälpte till också. Och det sånt där bygger ju förstås lokal stolthet. För då har ju inte bara någon som har satt någonting på taket, utan man har faktiskt varit med i den processen. Och det är jätteviktigt också när det gäller andra frågor som vandalism och skadegörelse förstås. Man vill ju känna ägarskap för det som finns i ens närmiljö, gissar jag. Men Gårdsten är ju, alltså det är ett rätt unikt exempel ut svensk perspektiv, men jag tänker att det finns fortfarande en hel del lärdomar som andra kan ta del av, men för att vilja lära sig så måste man se de här vinsterna. Så vad tror du, finns det lika stora vinster för andra fastighetsägare att följa Gårdstens exempel? Ja, det gör det. Det är så att olika områden har olika förutsättningar, men man kan ju använda mycket det vi har arbetat med. Och tittar man på den sociala dimensionen här uppe, så har ju arbetsmarknaden varit väldigt viktig, och vi har jobbat väldigt viktigt också med att ungdomar får jobb på den här delen, samt att vi har mycket aktiviteter under sommaren. Vi har ett jättestort samarbete med GKS som har lärt våra ungdomar segla i 15 år. Det är ju en integrationsfråga och från Gårdsten till Långedrog också i den delen. När det gäller den ekologiska delen så är det ju också väldigt viktigt. Man tittar, vi var väldigt tidigt ute då 97 med solhusområde 1, och nu har vi till och med gjort solhusområde 5 med Gårdsten. Där vi har haft ett väldigt bra samarbete med Göteborgs Energi när det gäller både solfjärrvärme, solceller och solfångare på den delen, och byggt ut ett system. Vi har individuell mätning i vårt område när det gäller både kallvatten, varmvatten, värme och även på elen. För att området byggdes med kollektiv elmätning, och det har vi haft också sedan år 2000. Det är 100% av våra lägenheter. Och jobbar man den socioekologiska dimensionen, så kommer ekonomin också i detta. Så det blir ett ekonomiskt väldigt lönsamt bolag. Och tittar man nu på fastighetsvärdena i Gårdsten, som jag berättade förut, så köpte vi fastigheterna för 75 miljoner. Så ligger ju ett marknadsvärde långt över 2 miljarder på dessa fastigheter när man tittar på det. Så det är ekonomiskt att jobba i de tre dimensionerna på detta också.
Vi har också etablerat väldigt mycket företag i Godsten. Det var 8 företag etablerade i Godsten. Det är lite över 50 idag etablerade företag. Och de hjälper ju till genom att skapa arbete. Så Godsten är ju ingen sovstad längre, utan det är ju ett samhälle som lever hela tiden på dygnet. Alltså. Och det är också väldigt viktigt. Med den utvecklingen som har skett nu med blandstaden som byggs här uppe med bostadsrätter, äganderätt med mera. Just det. Sen. Och som du säger, lönsamhet brukar ju vara en väckarklocka för vilken företagare som helst. Så att det är väl utifrån de erfarenheter som ni har i Gårdsten, hur de här olika framstegen faktiskt också gynnar det egna företaget. Och vi måste ju förstås ha det samklanget, annars kommer inget att kunna göras. Men nästa fråga, just det. Det är ju, du lyfter ju fram väldigt många saker, vinster som andra kan göra på andra delen i Sverige. Men alltså, de här kunskaperna sitter till stora delar inne i Gårdstensbostäder. Hur skulle andra fastighetsutvecklare kunna lära sig av Gårdstensbostäders erfarenheter? Vad är bästa sättet, tycker du? Ja, det bästa sättet är att komma till Gårdsten och titta hur vi har gjort. Eller så jag kan ju hänvisa många till vår hemsida, för där har ju vi också lagt ut alla våra rapporter som vi har brutit ner, så man kan ju ta och tanka hem dem och titta och läsa på dem. Men man måste vara närvarande i bostadsrådet om man ska lyfta ett samhälle. Jag säger närvaro, närvaro, närvaro. Det är en väldigt viktig faktor. Och det är också att man även jobbar på lördag och söndagar som vi gör. Och då får jag ju titta på de etablerade företagen som har kommit in här då, som ICA Supermarket öppet 7 dagar i veckan. Våran vårdcentral nu som öppnar 7 dagar i veckan också. Så de följer ju vårat exempel också, våran vårdcentral. Och vad gör de det? Göteborg är öppet 7 dagar i veckan, 365 dagar om året. Och den utvecklingen tycker jag är väldigt bra. Då är man närvarande hos de boende och våra kunder. Ja, det är fantastiskt att känna att man inte är isolerad, utan att samhället lever. Som du säger, ni har byggt upp ett samhälle i Gårdsten och ingen sovstad. Det betyder mycket för människor som bor där, förstår jag. Tack så mycket, Mikael. Jonas, jag tänkte gå vidare med dig. Några frågor. Och du lyfte i slutet på din presentation, alltså, vi har pratat väldigt mycket el redan i de här frågeställningarna, men du pratade också om ert utökade mobilitetsuppdrag, hur elbilar är en del av en större lösning. Och där är ju kollektivtrafiken förstås en väldigt viktig ryggrad i dagens samhälle. Men pandemin har ju gjort att vi är ju till och med uppmanade att låta bli att åka kollektivt, någonting som samhället har försökt att tuta i oss i decennier. Och då undrar jag, vad kan ni på parkeringsbolaget göra för att vända tillbaka den här trenden, vända tillbaka den här utvecklingen, inte precis nu förstås, men när tiden blir mogen, hur ska vi gå tillbaka till där vi var när vi ville få människor att åka kollektivt? Men jag tror att till att börja med så måste man verkligen öka den här förståelsen om att hållbarhet inte bara handlar om bränsle, utan det handlar om både bilen framförs och bilarna i sig, hur man reser, att den grundförståelsen nu inte försvinner i den här pandemin. Och jag tror också att i nuläget så har vi ju, det ser ut så att alla tar sig inte till jobbet. Jag tror att om alla börjar ta sig till jobbet och alla åker egen bil, så kommer man också se den här problematiken på ett väldigt tydligt sätt med trängsel som ökar. Och det vi vill göra, det vi vill göra redan innan pandemin, det är ju att se, som sagt, som jag sa, så har vi ett samarbete där man kan köpa en biljett, men det är ju bara en liksom, teknisk implementation. Men hur kan man då använda det här för att skapa erbjudanden som inte sett ut som de gjort historiskt? Våra kunder har köpt parkeringstillstånd på månad, man kanske köpt, och liksom, då gör det ju så att då driver man ju på beteendet att fortsätta ta bilen. Kan vi liksom skapa det erbjudet som gör att ja, men jag kan ta bilen när jag måste, kanske måste hämta efter jobbet eller liksom olika omständigheter i livet som gör att jag behöver ta bilen just den dagen, men att man ändå i merparten av sitt resande flyttas mot kollektivtrafiken. Så jag tror att det är ett nära samarbete mellan oss och Västtrafik i hur vi skapar våra erbjudanden, som vi i alla fall vill liksom driva på ytterligare när vi ser att pandemin börjar avmattas. Ja, det vore ju riktigt spännande att ha någon typ av helhetslösning som både inkluderar kollektivtrafiken och också parkeringsmöjligheterna, som man får incitament som gynnar det bästa valet, men man har också friheten att välja andra utan att... Ja, det kan också vara så att vi ser liksom, identifiera vissa kundgrupper som liksom har ett liknande resmönster.
Och ja, okej, men vi kan fånga upp deras parkeringsbehov på den här platsen och så fortsätter man med kollektivtrafik. Att det inte behöver vara några stora lösningar, utan faktiskt gå ner lite mer och försöka inse vem det är som reser och vilka behov har de. Jag tror att vi har ju, på grund av att inte vi hade de digitala liksom, möjligheterna att ha insikten tidigare, så byggde vi system som var väldigt stora och skulle träffa alla. Men där behöver vi försöka hitta liksom, det enskilda behovet mycket bättre än vad vi gjort tidigare. Och jag som cyklar väldigt mycket till Göteborg undrar då, hur kommer jag in i en sån framtida lösning? För jag var inte heller exkluderad ifrån det. Men vi tar ett steg i taget tycker jag. Och det här seminariet handlar väldigt mycket om samarbete. Och nu har du, ja, inte framför dig, vad blir det, bredvid dig, två stycken fantastiska representanter för samarbetspartners till parkeringsbolaget. Det är ju byggföretag, det är fastighetsutvecklare. Och det är tillsammans som vi får fram de här lösningarna. Och jag undrar, vad önskar du av byggföretag och fastighetsägare för att bättre lyckas med ert mobilitetsuppdrag? Men jag tror att där igen då, att man förstår att det både handlar om infrastruktur och tjänstifiering. Och som jag sa i slutet på mitt anförande där, med systemtänket. Vi ser ju då att det kommer väldigt många nya spännande lösningar och man riktar sig mot boende i enskilda hus. Men det är jätteviktigt att de här tjänsterna man tar fram nu, att man försöker, att man analyserar hur kommer de hålla över tid. För att om vi börjar försöka få folk in i ett nytt beteende, så de märker att det här funkar ju inte, då kommer man tyvärr, tror jag, falla tillbaka i liksom det man kan, och det är att ha en egen bil, liksom den tryggheten. Jag tror att i de lösningar som också då byggföretag och fastighetsägare jobbar med, så behöver man verkligen tänka igenom hur de tjänsterna man presenterar blir långsiktiga. Och inte bara de 2-3 första åren när hyresgäster flyttar in eller när tjänsten lanseras, utan hur är den hållbar över 10 år kanske? Och hur skapar man den så att det inte försvinner efter ett tag? Vi ser ju nu när som pandemin slår till, så påverkar det många branscher direkt. Och vad kommer vi tillbaka till efteråt, så vi har ekonomiskt hållbara lösningar som också är hållbara ekologiskt? För det behöver gå hand i hand om vi ska kunna ha uthållighet i omställningen. Ja, och det finns förstås väldigt gemensamma intressen mellan till exempel parkeringsbolag och fastighetsutvecklare. Alltså man lyfter fram till exempel hur parkeringsplatser är väldigt kostsamma investeringar. Ja, men vi tror ju på det här att vi i framtiden kommer snart att samla parkeringen. Och det behöver ju vara fler som tittar på det. Att vi liksom samlar parkeringen på centrala platser, om man sedan kallar det parkeringshubb eller mobilitetshubb, det är en annan sak. Men att vi samlar det för att få ihop mobiliteten och visa på att den finns där och man fortfarande kan använda en egen mobilitet. Och jag tror ju att den egna mobiliteten, som kanske varit fyra hjul tidigare, kommer se ut väldigt annorlunda framåt. Det kommer vara enhjuliga, tvåhjuliga, trehjuliga och fyrhjuliga fordon som man använder. Och det här ska få plats på något sätt. Så det behöver man ju tänka igenom när man bygger. Ja, det ser ut som att vi går en väldigt spännande framtid till mötes, där vi är alla överens om att vi har bara sett början på de här nya verktygen, och inte ens infrastrukturen är vi ju riktigt överens om exakt hur den ska se ut. Så att få leva i den här staden när den växer så fort och utvecklas så snabbt, det är verkligen spännande tid, verkligen kul. Jonas, Ola, Mikael, publiken, stort tack för att ni har deltagit på den här timmens väldigt snabba och intensiva webbinar. Vi har berört väldigt många olika ämnen med det gemensamma intresset att genom samtal så förstår vi varandras förutsättningar bättre. Genom att dela idéer med varandra så kommer vi på ännu bättre idéer. För att det är genom samarbete som vi skapar en mer hållbar stad. Jag önskar all en jättefin dag. Fortsätt att hålla avstånd. Håll i, håll ut. För tillsammans så blir vi då hållbara ihop. Stort tack från mig. Ha en fin dag. Hej då!